som en liten lokal träff hemma i en mörk källare i byhålan Malung. Det fanns ingenting att göra. Vi samlade upp några kompisar i en liten lokal. Ja, på den vägen är det. Efter det så har DreamHack växt oerhört mycket. Och vi fick helt enkelt inte plats i källaren. 12 000 deltagare kräver lite större lokal. Det var lite nervöst när vi gjorde sommaren första gången. Man visste inte om folk skulle komma. Det var ju vintern jag hade etablerat som DreamHack. Men det funkade över förväntan. Och det blev ett väldigt trevligt event. Självklart åker man även idag, precis som på 90-talet, för att träffa likasinnade, umgås under några dagar och vara hjälpligt. Nu får det vara färdigt snackat. Rock on!